På 90-talet hade vi Antifa som ändå hade någon sorts våldspotential, och de ägnade sig åt relativt framgångsrika aktioner, och de lyckades förmodligen fördröja den politiska utvecklingen, politiska förskjutningen åt höger med kanske 10 år, med sina doxningar, sina våldsattacker mot invandringskritiker och så vidare. Men de finns inte längre. Vart är AFA idag liksom? Mattias Våg är ledare över ingen. Istället så har vi fått liksom AFAs utvecklingsstörda lillebror IRM som leds av en mobbad tjockis som inte ens klarar av att raka sig, vilket vi såg exempel på under Almedalen. Vars hangarounds vi kommer bättre överens med än man själv gör, ska sägas. Ja, precis. Han hade så här fläckar av ansiktsbehåring slumpmässigt utplacerade över ansiktet. Det var som att rakhuvuden hade gått sönder mitt under rakningen. Och som utmanar folk på fyllan på MMA-matcher med domare. Hur böget är inte det? Vill man utmana någon på slagsmål så utmanar man väl dem på liksom en regerat streetfight och inte en MMA-match med domare. På diverse invandringskritiska chattkanaler. Jag vet att han har varit inne på Ingrid och Konrads Discord på fyllan och skämt ut sig gång på gång på gång. Mm. Och köra NK. Och hans sidekick då, som vi kommer väldigt bra överens med. Hon är en av Kristoffers bästa kompisar. En rosahårig camgirl som postar tuttbilder på nätet på Instagram. Just det, var henne du bjöd på mat och dryck där när vi var i presskonferensen, va? För att hon hade inga pengar. Jag menar, man har väl ändå ett uns av medmänsklighet. Tala för dig själv. Räkmacka var det till och med. Ja, det var en tuskagen i och för sig. Jag gillar att du fortfarande minns det. Det måste ha varit ett stort ögonblick i ditt liv där. Hennes också kanske, jag vet inte. Ja. Det är vad som hände senare där på dagen. Du kanske vill utveckla lite grann. Ja, det sistnämnda stämmer säkert. Det förstnämnda. Vi börjar närma oss timman för övrigt. Men fortsätt du. Ja, tack för att du vill avrunda liksom. Jag äntligen får prata lite grann. Men jag tycker vi ska fortsätta prata om IRM. Det var rätt kul ändå. Liksom. Vi träffade ju Henko dag 2 på den här paneldebatten som var väldigt rolig. Mm. Jag och Kristoffer gick fram och hälsade som de artiga gentlemen vi är. Henko står där och ser tjock ut. Med sina tranben, sina alldeles för tajta svarta byxor. Gud vet varför han går runt i dem. Ja, han har väl inte råd med bättre. Säkert Battistini också. Battistini med, men tog i fart också, ska sägas. Mycket viktigare. Jo, och vi går fram och är liksom trevliga. Jag sträcker fram näven för att hälsa som man ändå gör i väst. I det civiliserade västerlandet. Och han står där demonstrativt med handen i byxfickorna. Jag är tvungen att liksom plocka upp hans hand i fickan för att få en normal jävla hälsning. Det var faktiskt exakt vad som hände. Du stack in handen i hans ficka. För övrigt väldigt modigt. Man vet inte vad skulle kunna ha där. Kanyler eller någon form av drakdildo. Eller var han haft spetsig. Handen innan han stoppade den i fickan? Ja, men Friberg stack ner handen i, drog ut hans hand ur fickan och gav honom ett rejält handskak. Det var stort. Och hans enda comeback var att jag hade ett stort typsnitt i min bok. Varpå jag kanske kom i årets gensvar. Hur stort typsnitt är det i din bok, Henrik? Ja, just det. Du har inte skrivit någon. Nej. Var det verkligen du? Jag får med att det var jag som sa det. Nej, vad fan. Nu får du fan lägga av, Friberg. Det är typ av talmudisk efterhandskonstruktion som inte borde vara möjlig. Det var jag som sa det och du gav mig komplimanger efterhand. Helvete. Ska man behöva spela in allting? Okej, okay. Whatever you say.
Du är bäst, Kristoffer. Låt oss gå vidare. Vi bansade honom lite grann. Vi mobbade honom som sig bör. Han sa att han var jättekissnödig, varpå vi uppehöll honom tills debatten började, så han inte han går på toaletten innan. Så han stod där liksom och skruvade på sig den första timmen. Ja, det var därför han såg också bekymrad ut under paneldebatten. Exakt. Ja, det var ju för att jag och Friberg pratade med Myra och hennes Henri Frans. Mm. Påstått Henri. De hävdar att de inte har ett förhållande. De hävdar att de aldrig haft sex till och med. Det var de väldigt, väldigt angelägna att övertyga mig om. Som om jag skulle bry mig. Men hur som helst. På SDs dag, jag menar, då fick IRM tillfälle att glänsa. Då hade de sin stora protestmanifestation. Och jag var lite nyfiken, så jag gick dit och lyssnade på Henkos försök till brandtal. Extremt pinsamt. Inför horden av överviktiga, persade, lilaåriga monstrositeter som stod och lyssnade med felstavade skyltar som jämställde Estien med Tredje riket och så vidare. Och jag kunde stå där ett tag innan de noterade mig. Liksom. Jag var där helt själv. Men efter ett tag så fick Henko syn på mig. Förmodligen för att jag applåderade vid helt fel tillfällen och utropade bra sagt Henko. Han hade sagt något extremt tråkigt som avbröt han sa. Så han tog en paus i sitt tal och pekar ut mig i publiken och sa: "Det där är Daniel Friberg, han är fascist." Och ingen gjorde någonting. Jag bara: "Tjena. Ni kan ställa er i kö om ni vill ha autografer." Och sen gick jag runt och pratade med de här mongoliderna med sina fula skyltar. Och frågade om det verkligen var rimligt att jämställa Åkesson med Hitler och så vidare. Och de sa: vi får inte prata med dig." Efter en stund kommer Kristoffers favorittjej Myra fram och säger: "Snälla Daniel, kan inte du gå härifrån? Mina aktivister är faktiskt rädda för dig."